Om vi har en person som sitter i en båt, här har vi en liten båt som är förtöjd i vattnet med ett snöre som ursprungligen är 6 meter. Höjden upp till kajkanten är 3,6 meter. Det är alltså det här måttet. Därifrån till dit är 3,6 meter. Det förändras ju inte förutom om det är boflod och sådana saker. Hur mycket närmare kommer man kajen om man drar in det här repet 1,5 meter? Då kan man tänka sig, för början var ju det här repet 6 meter. Och så tar vi bort det. Vi förkortar in det 1,5 meter. Hur långt blir det då? Jo, 4,5 meter blir det här repet då. Då får vi liksom en lite ny situation. Vi kan rita bara det här förhållandet så här då. Höjden är fortfarande 3,6 meter. Men längden på det här snöret är nu 4,5. Så nu undrar jag hur mycket närmare hon kommer kajen. Närmare kajen, det är ju det här avståndet. Det är alltså detta avståndet vi söker. Vi kan teckna det med ett litet X här. Det är det här vi söker. Vad kan vi tänka oss att det här är för figur? Jo, det är en rätvinklig triangel. Då kan vi använda Pythagoras sats. Den säger att den långa sidan i kvadrat, den är ju nu 4,5, den var ju 6 innan. Den långa sidan i kvadrat ska vara lika mycket som den ena korta sidan i kvadrat plus den andra korta sidan i kvadrat. Och då tar vi fram en miniräknare och slår var 4,5 gånger 4,5. Så, utslaget är på miniräknaren var 4,5 gånger 4,5, alltså 4,5 i kvadrat. Och nu är det en vanlig ekvation. Då kan vi antingen använda fingret, det vill säga att vi håller för det här och tänker hur mycket ska vi lägga till 12,96 för att det ska bli 20,25. Eller så tänker vi så att vi tar bort 12,96 från den här sidan. Och då måste vi ta bort det från den här sidan också. 20,25 minus 12,96 blir 7,29. Är lika med x uppåt med 2. 2 tal gånger varandra som blir 7,29. Det är ju inte säkert lätt att göra i huvudet. Däremot så vet vi att vi kan ta roten ur. X är lika med roten ur 7,29. Det är ju 2 tal gånger varandra som blir 7,29. Roten ur 7,29 lika med 2,7 meter. Så 2,7 meter är hon nu från kanten. Nu vet vi avståndet till kanten. Avståndet till kanten är 2,7 meter. Det är alltså det här avståndet. Men om vi vill svara på frågan hur mycket närmare kommer hon då kajen? Detta är ju avståndet till kajen nu. Då måste vi veta avståndet innan. Avståndet innan kan vi beräkna med hjälp av Pythagoras sats också. Då tar vi en ny sida. Då har vi än en gång den här triangeln då. Vi har, triangeln ser ut så här. Suddar det. Skriver med rätt färg. Vi hade då det här som var innan vi flyttade snöret. Vi har 3,6 meter här och vi har 6 meter där. Och så ska vi beräkna då hur långt avstånd var till kajen innan. Pythagoras sats säger ju än en gång, den långa sidan i kvadrat ska vara lika mycket som ena korta sidan i kvadrat plus den andra korta sidan i kvadrat. Och det blir det 36 är lika med 3,6 i kvadrat. 12,96 plus x uppåt med 2. Så 36 minus 12,96
är lika med x uppåt med 2. 36 minus 12,96 blir 23,04 är lika med x uppåt med 2. Och då är ju x lika med roten nu där. Och då slår vi det på miniräknaren. 23,04 lika med 4,8 meter var avståndet innan. Så 4,8 meter innan och 2,7 meter efteråt. Då är ju skillnaden är då 4,8 minus 2,7 meter. 4,8 minus 2,7. Då är det 2,1 meter. Och det är då svaret på hela uppgiften. Så det var rätt många steg här, men alla stegen byggde på Pythagoras sats och att man förstod vad det var som eftersöktes. Det var den här sträckan som förändrades hela tiden, avståndet till kajen, genom att man förlängde och förkortade. Man förkortade det här snöret. Då förändras denna sträckan. Den här sträckan, det var ju skillnad mellan höjden på vattnen och kajens kant. Den ändrar sig aldrig.